Ja, vi ska då prata om liksom den publicistiska aspekten av de här, det här samspelet mellan sociala medier och massmedier. Det är huvudtemat egentligen för det här panelsamtalet. Och jag tänker att ni alla får börja med att introducera er själva lite kort, för att det blir aldrig riktigt rätt när, när någon annan presenterar den. Så att, återigen, vi kan gå varvet runt en gång till. Då. Så Marcus, vill du kort berätta om dig själv och lite grann vad du hoppas på att prata om idag? Okej. Marcus heter jag som sagt var, grundare av nyhetstjänsten Omni, som primärt är en mobil nyhetstjänst. Min bakgrund är annars, jag har jobbat på Aftonbladet ganska många år som redaktionschef ansvarig för nyhetsredaktionen där, men med Omni i ungefär 2-3 år. Jag hoppas att vi diskuterar hur sociala medier på ett positivt och ett ibland brutalt negativt sätt påverkar oss som jobbar inom medierna. Ja. Jag heter Malin Ekman, jag skriver om medier i SvD Näringsliv och är frilansmedarbetare. Jag är inte så fokuserad på sociala medier utan mer medieföretag och större strukturer, man kan säga. Ulrika Hedman, jag är doktorand på JMG i Göteborg, journalistutbildningen. Och jag forskar i, jag är egentligen journalistikforskare, så nu gör jag alla som trodde att jag är Twitterforskare lite besviken. Men jag forskar på hur journalister använder sociala medier och hur det påverkar journalistiken som profession. Freudiansk felsägning där. Socialister, ja. Använder fel. Ja. Fast det var ganska roligt. Det var, hur socialister använder journala medier. Inflytandet här. Ja. Eller social media, ja. Kanske det var jag tänkte på. Mm. Jag heter Per Gudmundsson. Jag är ledarskribent på Svenska Dagbladet sedan 7-8 år. Utbildad journalist och har varit verksam inom etermedia, främst SVT och SR innan jag blev tyckare. Startade en blogg 2003 i december och har väl hållit liv i den titt som tätt. Den ligger och sover just nu och kanske vaknar upp, för jag är pappaledig just nu och kanske får lite tid. Jag har twittrat i ett halvår efter att jag har varit motståndare till den plattformen, men övertalades i våras och stängde ner mitt Twitter för en vecka sedan. Jag testar just nu det här med Telegram, fast jag har inte fattat det. Jag heter Gunilla Kindstrand och är kulturchef i Mittmedia, som är en lokaltidningskoncern med ett 20-tal dagstidningar. Jag var tidigare ansvarig utgivare för 4 av de tidningarna, men jobbar nu åt det här hållet istället. Och jag hoppas att vi ska prata lite grann om hur relationen till Twitter faktiskt förändras väldigt snabbt just nu. Mm. Jag tänker att vi kan börja med dig, Gunilla. Du har ändå micken nu, så det passar ju bra. Alltså, skulle du vilja sammanfatta Mittmedias liksom, approach till sociala medier, helst i en mening? Ja, vi sprang som yra höns i ett år ungefär. Nu har vi en, tycker jag, rätt stiff och bra attityd till sociala medier. Varje journalist ansvarar för sitt eget flöde, men så finns det också redaktionella flöden. Vårt fokus ligger helt på lokala appar nu. Så vi har liksom lämnat det steget. Jag tycker att sociala medier var rätt övervärderat i lokaltidningsbranschen ett tag. Vi sprang på samma puckar som Aftonbladet och Svenskan gjorde, och det var inget bra för oss. Nu tycker jag vi har lite bättre självkänsla än så. Men finns det speciella konkurrensfördelar som lokal medier kan ha då, liksom i det här sociala? Ja, det är om man hittar in i de lokala klustren, för vi måste ju hitta en publik som vill hänga med oss, inte som använder oss som någon sån här flyby-plattform där man landar tillfälligt. Vi måste ju stärka relationerna på ett vis, gå tillbaka kanske eller översätta den gamla överenskommelsen in i en ny värld. Mm. Det har ju vi varit väldigt sena med att göra. Vi har tappat fokus och vacklat, för vi har haft svårt att hitta en affärsmodell som är hållbar i längden. Nu har åtminstone, tycker jag, det är lokaltidningarna lite bättre självförtroende här och har en plan som sträcker sig längre fram. Är någon av er andra som vill liksom kommentera det här med till exempel hur lokaljournalistiken står sig liksom, och kontra liksom den riksmedia i det här liksom nya landskapet som växer fram? Jag tycker det är intressant som du berättar om att man hittat ett självförtroende och ser vad som funkar för lokal media. Och att man inte springer på samma bollar som de stora tidningarna, för att det faktiskt ser olika ut. Man har olika marknader. Så det är intressant att höra.
Ulrika, i din, ja, precis. Sociala medier handlar ju om två saker för en redaktion. Det handlar ju dels om att det är en yta för att hämta in information och material, omvärldsbevaka, hitta källor, hitta bilder, få in idéer. Och sen handlar det också om att det är en plattform då för att sprida sitt material. Och det är ju lite olika logiker, men båda är ju lika viktiga, både för rikstidmedia och för lokalmedia. Som researchbas är det ju självklart, men det är ett område bland väldigt många där man letar. Men just det där att få bekräftelsen, alltså alla journalister tror jag vill bli lästa. Och denna omedelbara payback som man får när man ser hur mycket ens artikel eller ens film delas, det har ju varit ovärderligt. Samtidigt så är vi i en situation idag då aktiviteten i sociala medier skiljer sig väldigt mycket från läsningen. Det kan finnas en artikel som är delad 2000 gånger, men den är inte läst särskilt mycket. För att Twitter och Facebook fungerar också som en sorts lojalitetsövning i den här världen. Man delar någonting för att man vill visa att man stödjer till exempel Per. Då. Det här är nog intressant, men jag hinner inte läsa nu. Mm. Eller jag vill visa att jag delar. Mm. Och den tendensen tycker jag blir starkare och starkare. Jag tycker det är intressant den här liksom, lite paradoxala, som du var inne på här, att sociala medier är på ett sätt en informationsinhämtningskanal där man, som är väldigt manuell, där man befinner sig i olika flöden och sånt. Men det är också det här med liksom trafikvalutan och liksom rena klick och väldigt, väldigt kvantitativt. Där det är enbart egentligen är trafiken som är det centrala i en viss publicistisk logik. På vägen hit så frågade jag webbdesken, jag var och lämnade in min lilla 7 månaders bebis hos kollegorna som erbjuds att ta hand om henne, så frågade jag webbdesken hur stor del av Svenska Dagbladets trafik kommer ifrån sociala medier, och då hade man ingen exakt siffra på det, men man sa av extern trafik, det vill säga inte de som skriver in i browsern svd.se liksom, utan de som kommer utifrån så att säga till vår portal, då är det mellan 25-50% som kommer från sociala medier. Och vad gäller då opinionsmaterialet som jag och mina kollegor och debattredaktionen och andra står för, så är siffran högre. Alltså vårt material genererar otroligt mycket trafik utifrån sociala medier. Men historiskt sett skulle jag vilja säga att journalistiken har varit, eller ja, historiskt, det finns ju inte så många år att räkna på, men än så länge tycker jag att journalistiken har varit perverst besatt av sociala medier och övervärderat dess inflytande. Jag kommer ihåg hur det var när bloggarna verkligen hade inflytande 2006, 2007, 2008. Alla redaktörer gick in på knuff och försökte mäta genomslag för tidningsartiklarna. Och nu värderar man samma sak på Twitter. Hur många är det som säger någonting om min artikel på Twitter? Men räknar man den faktiska trafiken som kommer från Twitter, så är den betydelselös i jämförelse med Facebook. Facebook är den stora klickmagneten för oss på SvD i alla fall. Därför att det är där delningskulturen finns, det är där man rekommenderar till sina vänner och det är så klicken kommer. Är det något annat ni andra känner igen också, att Facebook är liksom den det är därför det är stora volymer liksom? Absolut är det så. I Omnis fall så är, skulle jag säga att sociala medier inte alls betydelsefullt vad gäller trafiken. Ja. Det är vårt fokus också. Mm. Vi vill inte att det ska vara så. Vi vill göra en nyhetstjänst som är oberoende av den sociala trafiken. Men hur lyckas man med det då? För det här är lite grann den heliga graalen för många publicister idag. Att hur blir man stor utan så att säga klicklogik? Liksom? Ja. Eller klick-jagande? Nej, men det är en viktig marknadsföringskanal, precis som Gunilla var inne på här. Men jag tror att man måste också bestämma sig, för lever man efter den logiken så kommer man utveckla nya tjänster som blir helt annorlunda än vad man kanske hade tänkt från början. Och det, den dragningen ser vi hos många, både riksmedier och lokala medier och nischmedier. Att man gör en tjänst som man inte gjorde för 3 år sedan, eftersom man måste anpassa sig efter sociala mediers logik. Vi vill ju vara en app som finns där på hemskärmen bredvid Twitter-appen, bredvid Insta-appen och bredvid de andra som man går till dagligdags. Men det är klart man kan bygga en strategi som är helt annorlunda, som Per säger. En stor del av er opinionsjournalistik, den drivs av vad som delas i sociala medier, och då anpassar man sig efter det. Men det kan också ha en stor påverkan vad ni skriver om. Jag tänker, men det finns ju en annan logik här med Omni som är liksom ett parallellt spår här i den här plattformslogiken. Alltså att man, ni vill ju bli en app, en plattform. Liksom, ni är en app, ni är en plattform. Ja. Och nu
har vi ju representanter för både eller för Schibsted här i många olika former här i rummet och Mittmedia. Det pratades ju för ett halvår sedan om en sammanslagning. Mittmedia Sverige, ja. Ja, men vi bygger ju en egen plattform. Det är ju kaxigt, men vi gör ju det. Vi gör ju allting själva för att inte bli beroende av Schibsted. Och kanske i förlängningen inte bli beroende av en paid content-affär som Schibsted väljer och som vi inte tycker att vi ska välja. Och det här tror jag är en sorts rörelse nu, att lokaltidningarna börjar på något vis definiera sitt eget reason to be. Det tjatar man ju ofta om, vad är medias reason to be, vad är lokaltidningens reason to be idag. Och det här med Facebook och Twitter tycker jag är intressant, för Facebook är mycket mer översättbart för oss. Det är som en community, man ska säga. Vi får ett svar omedelbart och vi kan gå ner på en något mer komplex nivå i diskussionen. Men vi just nu så fokuserar vi stenhårt på lokala appar för att hitta den här känslan av att nu läser du oss, du läser inte Omni. Ibland så förekommer vi i Omni också, men du läser inte Omni, du läser inte Svenskan eller Aftonbladet, du läser oss. Men det där är ju lite speciellt, alltså, för det där går ju lite grann på tvären på ett sätt mot det som du har beskrivit, Malin. Alltså, jag tänker att man går mot mer så här ägande som där medieföretagen inte längre bara äger publicistiska funktioner, utan de äger liksom Blocket och Lendo och såna här sajter, och så kan man använda det för att aggregera data och få en tydligare liksom segmentering av annonsmarknaden. Ser du en sån liksom, alltså winner takes all logik här, där de stora gynnas för de kan ha mer finkornig data om användarna? Alltså, självklart är det så, det blir allt viktigare att ha egna plattformar. Det också, och det är ju en stor fråga nu med Facebook Instant Articles och sådär, om man ska så att säga ge sin relation till användaren till Facebook, som Jan Helin brukar prata om. Självklart är det allt viktigare att tillhandahålla en plattform, eller att ha en plattform så att du kan tillhandahålla datan om dina användare från den. Men alla väljer olika strategier, där Schibsted har tydligt valt att bli en platform player, som du säger, istället för content provider. Men finns det en risk där att liksom den publicistiska legacyn blir liksom satt lite på i B-laget då? För den är ju inte alltid lika intäktsskapande heller, alltså, som många av de här sajterna. Både och. Alltså, jag tror att man måste hålla isär de här frågorna lite grann. Om man tittar på Schibsted, så är inte Schibsted längre ett traditionellt medieföretag, utan ett internationellt internetbolag. För den sakens skull så har man väldigt bra journalistiska produkter som Aftonbladet, SvD i Sverige, som SvD vann Stora journalistpriset bara häromdagen, och Aftonbladet också prisbelönt. Så och där förstås spelar det in då att Tidningsstiftelsen äger 26,1% av Schibsted och har mycket att säga till om och är en ansvarstagande ägare. Men jag tror att men sen kan man också titta som på Bonnier, alltså Bonnier News, som är de svenska dagstidningarna, har själva gått in och investerat i så kallade partnerföretag. Alltså, kan jag inte namnet på alla, men Mobilo heter ett, Insplanet, många sådana här jämförelsesajter. Ja, precis. Ja. Som man då kan införliva med de journalistiska produkterna. Och jag tror inte att, alltså det är inte så att den publicistiska eller journalistiska produkten blivit sekundär, men däremot så har de här andra intäktsbenen, de börjar spela allt större roll, och det är naturligt att det är så. Men jag tror att man, det är viktigt att hitta nya intäktsben, men sen så måste man också, det som ger liksom inkomster på kort sikt kan ju också riskera eller underminera trovärdigheten på lång sikt. Så där tror jag att man måste vara försiktig. Jag tänker, det kan ju också vara så att omvänt, att när man då, moderföretagen äger alla de här diversifierade sajterna och tjänsterna som är rätt lukrativa, att det är säkrare kassaflöden, vilket gör att man kan faktiskt liksom investera, liksom ta lite mer risker i den publicistiska affären. Jag tänker till exempel på Aftonbladets Politism. För den går ju med, den blöder pengar, den går med förlust. Men det är ju så de liksom
journalistiska företag resonerar, att vi gör det här för att tjäna pengar till vår journalistiska verksamhet. Mm. Nu är ju politismen journalistisk verksamhet. Och den är ju färgad också av den här väldigt opinionsladdade liksom dynamiken, kan jag tycka, på sociala medier. Att den är ju ett explicit svar på dels frågan hur man når liksom unga som befinner sig i sociala medier, och dels här hur vi formerar ett vänster liksom åsikts... en infrastruktur för mer liksom socialdemokratiska och rödgröna åsikter, i kontra då kanske då SVDs och DNs inflytande. Vad säger ni? Alltså, om ni är ju, som jag representerar, är ju Schibsted ägt också, och vi hade ju inte blivit till om vi inte Schibsted hade gjort mycket pengar på Blocket, om man säger så. Mm. Vi har kostat ett antal miljoner under åren som vi utvecklats. Nu går det bra, så nu ska vi snart gå för egen maskin. Men det är ju sådana risker man kan ta. Men dessvärre, journalistiken finansieras inte riktigt själv, utan rubrikannonserna finns i en digital form och är viktig finansiering för journalistik. Men det finns andra saker, det kan vara betaltjänster och så. Alltså jag tänker på Ulrika och Per som liksom har erfarenhet från golvet, det liksom redaktionella golvet väldigt mycket. Det har ju Gunilla också, men du forskar ju på liksom den journalistiska vardagen. Ser du att liksom så här ägarincitament till exempel färgar av sig, eller färgar de av sig överhuvudtaget? Var ser man det någonstans? Liksom? Ni pratade om social medielogik förut. Om man går tillbaka till den, så kan man ju se att det finns incitament i den som gör att det journalistiska innehållet blir lite annorlunda. Och som naturligtvis, där det också finns ett ägarperspektiv idag, där du har en ny typ av ägare som vill ha kvartalsvinster. De vill se pengar direkt liksom. Den sociala, om man jämför med, om man ska säga, nätnyhetslogiken, så premierar nätlogiker händelsenyheter. Om man förenklar det väldigt mycket. Och då har du officiella källor. Du behöver inte ägna så mycket tid åt källkritik. För du vet, polisen säger det de ska göra, brandkåren säger sitt och räddningstjänsten sitt. För en sociala medielogik på det här, så är det en helt annan typ av nyheter. De känslodrivna. Det är en helt annan typ av källor som du hittar också på nätet, som gör att du måste börja verifiera materialet igen på ett helt annat sätt, som man nästan har glömt bort. Men där håller ju journalistiken på att lära sig nytt. Mm. Kan man säga. Och det här ska då ske i en tid när redaktionerna och journalisterna sitter och tittar på siffrorna för sitt eget material hela tiden. Gör ständiga A- och B-tester, vad som funkar, vad som inte funkar, vilken rubrik som är bäst. Ständigt publicerar sig i massa olika kanaler hela tiden för att driva trafiken. Så att det är klart att det påverkar journalistiken på något vis. Mm. Svenska Dagbladet är ju inne i en strukturomvandling som hela branschen är, och det här ska liksom digitaliseras, eller vad man nu säger, fram till 2017 ska vi ha en helt ny produkt. Problemet med det här, det är att vi inte riktigt har listat ut affärsmodellen. Vi vet inte hur vi ska göra pengarna i framtiden heller. Vi har inte varit så bra på att göra pengar för heller på Svenska Dagbladet som ni känner till. Men i vilket fall, internt så använder vi den här klickonomin som valuta. Vi har ett särskilt analysverktyg som skickar ut dagliga rapporter till varje medarbetare som visar hur många delningar har dina artiklar levererat idag i sociala medier. Och då är det då Facebook och Twitter-aktiviteter som räknas i det här verktyget. Och visst, alla vi medarbetare strävar ju efter att skriva artiklar som blir väldigt delade eller reagerade på. Men det är ju så ohyggligt svårt att veta hur. Om jag ska titta på vad jag har presterat under det gångna halvåret, och de som är mest har engagerat mest då i sociala medier, det är ju artiklar där jag har klivit utanför en smula min normala roll att kommentera arbetsmarknadspolitiska förslag eller någonting sånt, utan kanske när jag har skrivit om att Adam Tedsta kuppade i TV4s morgonsoffa, eller när jag skrev om Siri Derkerts ristningar i naturbetong i Östermalms tunnelbanuppgång efter SD-kampanjen där, eller när jag har skrivit om att det var jävligt dåligt kaffe på SVD till exempel, engagerade väldigt mycket. Och det där, om man tittar på vilka artiklar som faktiskt genererar mest klick hela tiden på SVDs sajt, så är det
popcorn är nyttigare än vitamin, ja. Det är, eller vad det nu är för det. Men vad är den gemensamma, ja, vad är den gemensamma faktorn här skulle ni säga då? För att jag där tycker jag mig att se att det där är ju liksom, då är vi tillbaka med, då är det identitetspolitik och väldigt symboliska och mycket moralism också som tycks gå bra i sociala medier. Just nu, ja. Just nu. Ja, håller ni med? Nej, men, och det är en uppenbar fara. Jag tycker ni trycker på det i undersökningen här också. För det är klart att det påverkar vilket innehåll ni levererar på Svenska Dagbladet i er opinionsjournalistik. Jag antar det. Att det kan påverka vilka ämnesval du gör, för man vill skriva om saker som känns som att engagera och det delas med många. Karin Pettersson på Aftonbladets ledarsida skrev i morse, tror jag det var, att hon drev tesen där i alla fall, att det till och med påverkade den politiska inriktningen på Expressens respektive GPs ledarsida. Om det är så, jag säger inte att hon har rätt, men om det är så, så är det klart att då har det gått väldigt, väldigt långt. Mm. Man kan också, förutom att påverka ämnesvalen, så tycker jag mig se också, inte minst Facebook, med tanke på hur saker och ting skrivs, det blir ett annat tilltal, så påverkar det också hur vi skriver det i nyhetstjänsterna. Jag skulle säga att både DN och Svenska Dagbladet har färgats av hur de är på sociala medier. Det spiller tillbaka i vilken typ av rubriker man sätter på DN.se och så vidare. Så det är oerhört stor påverkan. Mm. Men det är ju väldigt logiskt att det är så. För varje material ska ju anpassas så att du kan få en text, kanske tv-inslag. Och du ska dela det på Facebook och du ska ha en rubrik som passar på Twitter och du ska ha en bild där. Så att det är klart att det blir en utjämning. Absolut, hur det, men jag säger det är en stor fara i det. Man måste ju bestämma sig vad man ska vara och inte endast påverkas av vad som delas mest. Och det är faktiskt många som gör det. Eller att det ska gå att dela framförallt, tror jag, påverka. Det är ju i slutändan ett demokratiskt problem om det är så att man inte bevakar vissa områden som behöver bevakas. Men jag tycker också att medieföretagen där borde ta ett ansvar. Det är såklart att det är väldigt lätt att påverkas. Eller alltså, tidningarna uppmanar en ju att påverkas av det om man skickar ut så här många delningar har dina artiklar fått, så här det här är bra, det här är dåligt. Det är klart att det påverkar, speciellt i en bransch där det är väldigt svårt att få en anställning, där du kanske känner att du hänger mer löst. Om du inte är ett namn så försöker du bli det. Alltså, det är klart att sånt jag tycker att medieföretagen borde ta ett ansvar där och kanske tänka om lite. Lite som ni har gjort, att liksom kan man visa på självförtroende, förstå som du är inne på, att så här, om man, alltså trafiken är viktigare än delningar ofta. Mm. Liksom, att hitta en balans där. Men du behöver ju inte vara en motsättning. Vi är så snabbt, så fort det är en panel så ska man varna. Det är ett demokratiskt problem. Nej, men det behöver inte vara ett demokratiskt problem. Det kan ju vara ett plus också att man kan leverera kvalificerade analyser som dessutom blir lästa. Det är ju helt otroligt. Det kunde man kanske inte för när man inte fokuserade lika mycket på att göra sexiga rubbar och bra nedryckare och så vidare. Men det är väldigt speciellt om det påverkar den politiska inriktningen på en ledarsida. Ja, men jag känner ju Expressen och Göteborgs-Postens ledarredaktioner. De skriver det de gör för att de tycker att det är rätt. Inte för att det ger mer klick. Men däremot, om man tror positivt om ägarna, så skulle de då ha rekryterat de här personerna just därför, för att de tycker att det är rätt och det är gångbart i klickonomin. Men jag tror inte att så begåvade ägare har vi inte i det här landet. Men skulle du säga att det kan påverka ditt ämnesval, vad du skriver? Nej. Aldrig. Var det inte det du sa precis? Alltså, jag har ju alltid velat bli läst. Ja. Jag har alltid jobbat för att göra sexiga grejer. Mm. Så är det ju. Men jag väljer inte bort, lite arbetsmarknad. Liksom. Väljer bort lite arbetsmarknad för. Nej, men jag hittar ju på ett sexigt sätt att få in arbetsmarknaden. Det är ju det. Jag skulle vilja lyfta en annan funktion som vi sällan talar om sociala medier, och det är ju liksom den fantastiska omvärldsanalys som vi faktiskt har alldeles intill oss när jag följer Malin eller Per. Och jag är ju en av de som beklagade att du stängde ner ditt konto, för att det var jag som inte hinner sitta och titta på de sidor som du och de källor som du granskar eller som du granskar. Jag blir ju då nästan beroende av det för att vara uppdaterad i en tämligen hård massmedial värld. Och där har ju Twitter fungerat utmärkt. Men då skalar man ju bort. Man rensar ju bort det inflödet. Alltså man minimerar inflödet. Och jag pratade med våra ledarskribenter. Vi har ett 20-tal ledarskribenter i Mittmedia som är en grupp om hur deras användning av Twitter har förändrats. Och det är ju precis så. Man definierar sina grupper och man skickar ut i sina grupper. Man vet precis det här
liksom broadcast, det tror jag vi har kommit förbi. Mm. Men är risken där då, om man tänker i den här analysen av vad som snurrar och omvärldsanalysen av vad som faktiskt funkar, att man hänger upp sig på de här enstaka som blir virala succéer, och det är en varje dag typ, eller några få varje dag som springer iväg och blir väldigt klickade. Men man glömmer bort att det finns en hel lång svans av material som kanske i sig är väldigt relevant för väldigt specifika grupper, men som kanske inte får de där hejdundrande delningssiffrorna. Men det var precis det jag menade. Ja, att liksom, då håller man in, man försöker använda det här mediet som någon form av kvalitetsmedia. Alltså, det är ett kvalitetstänk in i det istället för att se det som man duschar i det varje månad. Ja. Mm. Är det fel då att läsa sociala medier genom ett blockbuster-tänk? Att tänka att man fokuserar alldeles för mycket på de här enstaka som får egna ben? Sitter man i ansvarig ställning i ett mediehus så tror jag det är helt åt helvete. För då måste man hålla huvudet betydligt kallare än så. Mm. Och likaså, är det ett problem att man läser sociala medier genom massmediala glasögon och tänker det här vi pratade om i rapporten, om att man lätt tänker att de är representativa? Det vill säga, jättemånga intresserar sig för de här frågorna i sociala medier, alltså måste svenska folket vara intresserade av det. Alltså, ur ett lokaltidningsperspektiv så är det kanske en risk de första 14 dagarna man jobbar på ett ställe, men sen lär man sig the hard way att så är det inte. Okej, okay, men har den insikten gått in på andra, i andra delar av branschen? Nej, men det är, alltså, för om jag pratar om ni, så är Twitter ett fantastiskt verktyg för våra redaktörer när man sitter och jobbar. Det är oerhört viktigt, det är nästan lika viktigt som en plattform vi själva har byggt för att just hitta relevanta nyheter, snacksa där ute. Men det kräver en jättestor kunskap utan den enskilda. Det är svårt. Det är oerhört svårt. Det kanske inte är så svårt om man har en dag eller två på sig. Men om man sitter där under en partiledardebatt som pågår och den lilla grejen som studsar upp under debatten som börjar gå i sociala medier, så är det väldigt lätt hänt att det är en Twitterstorm, att det är det ena eller det andra som då flyger upp, kanske inte lever så länge, men lever 5-10 minuter. Men det blir en grej för att det är några som enträget har drivit det i sociala medier. Eller så har det bara hänt. Det kanske faktiskt var på Facebook att det delades också. Och det där är oerhört svårt. Men vad tror ni sker med liksom användarnas och allmänhetens förtroende för massmedier, etablerade massmediala aktörer, när felen man gör, för det blir ju alltid fel någon gång när man i informationsinhämtningen, eller som nu med dåden i Paris när vissa uppgifter spreds som inte var korrekta och sånt där. Och även när spelet bakom gallerierna, bakom opinionsjournalistiken blir till allmän åsyn. Alltså, jag kan ju tänka att det finns en risk där på ett sätt. Det är ju bra att det finns transparens, men risken blir ju att folk blir cyniska och ser att jaha, det är gamat och de gör massa fel hela tiden. Alltså, eller? Men man har ju alltid varit med om det på ett eller annat sätt. Nu är det ju transparent. Alla kan se vilket upptag vi tittar på. Tidigare om jag satt på Aftonbladet som skrivit en artikel, 300 mejl som man reagerar på, två av dem jätterelevanta för uppföljningen imorgon, 288 av dem var bara kräks på mig. Och det är klart att det påverkar mig. Twitter är ju enklare så sätt att läsarna kan ju också gå in och titta på ursprungsmaterialet. Det är ju en fördel med det. Okej. Men tillbaka till det här med på golvet, på liksom, i den publicistiska praktiken till vardags. Liksom. Ulrika, i din forskning, vad ser du liksom, vad tycker du är mest problematiskt med de här medielogikerna? Eller det tycks som att du håller med om att du kan se medielogiker, att vi är ganska ensam om att det är... Jag ser en medielogik, en nyhetsmedielogik och en sociala medielogik som kanske lite grann just nu krockar, för att man har inte lärt sig hur man ska få ihop dem på ett bra och kvalitetssäkert sätt. Och det är väl det som är problemet då, källkritiken. Att man kanske stirrar sig blind på de här lättillgängliga källorna som finns på Twitter, som ändå är elitmedium för journalister. Som ett fantastiskt verktyg, men där också eliten finns. Att man fastnar i konstig dialog på Facebook. För konstig dialog med? Nättrollen finns ju där, ja, också. Mm. Ockuperar de mycket av ens tid när man skriver... Jag stängde ju ner kommentarsfältet i min privata blogg 2007 eller någonting sånt. Och på SvD så hade vi kommentarsfält väldigt länge av oklar anledning. Alltså jag trodde att vi skulle hitta en betalningsmodell för att folk skulle lägga 5 spänn per kommentar. Då hade det varit en idé. Men av någon outgrundlig anledning så hade vi det kvar väldigt länge. Det är nog fortfarande så att till exempel min chef, hon bemödar sig om att bemöta varenda jävla påstående ute på internet. Och då, det sabbar ju hela arbetsdagen, skulle jag säga. Så kan man ju inte agera. Utan, någon gång får man bemöta. Men det mesta kan man ju skita i. Mm. Nej, men jag skulle bara säga det att jag...
jag ser absolut en tendens att innehållet påverkas av vad som fungerar bra i sociala medier, just när det gäller opinionsmaterial. Alltså man tittar på Expressen Debatt till exempel, så är det allt fler privatpersoner som skriver, och det som går bra är det där man liksom, artiklar där komplexiteten i ett ämne inte lyfts fram. Det märker jag själv, liksom, de flesta artiklar jag skriver får deprimerande få delningar. Liksom, och ofta för att jag skriver om ganska komplexa saker och olika sidor av en sak. Alltså, vi medieforskare brukar ofta prata om så här two-tier systems när det gäller alltså presssystemet i olika länder. Det här är ingenting nytt. Alltså, det vill säga att du har ett A och ett B-lag egentligen, där du har en elitpress. Ett bra exempel är The Economist, Financial Times, sådana tidningar där du har mer liksom analys och väldigt lite sensationalism. Sen har du ett B-lag som är liksom populistiskt till den stora befolkningen. Ser vi en liknande uppdelning på nätet? För jag kan tycka att det finns ju de som jublar och säger, kolla, det finns ju fantastiska nya liksom sajter på nätet. Medium, liksom Politico och Vice, och sen på svenska Kit har ju lanserats nu, som går rätt bra också. Men är det liksom en specifik nisch de har hittat som också är mer... Fast inte då i den betydelsen att andra vanliga svenska nyhetsmedier skulle vara populistiska och liksom sämre. För jag tycker svensk lokalpress till exempel, eller svensk dagspress är ju, har ju fantastisk kvalitet generellt sett om vi ser på det. Historiskt, ja. Ja. Nej, men jag tänker om du tänker att du har liksom, de här pratade så mycket om klicksajter här om året, för ett år sedan är det väl nu när de lanserades, Likat och alla. Och då får man ju känslan av att det här är, de bär ju liksom populismen på kavajslaget liksom. Och det är ju i klassisk tabloid tradition. Det är ju ingenting nytt med det egentligen. Det är bara att det blir mer, kanske mer tydligt på nätet och ännu mer extremt liksom. Men det man ser nu är ju mer liksom sofistikerade innovationer som Kit till exempel, som faktiskt är liksom en högkvalitativ produkt. Absolut. Så att det, men riskerar den att bara bli då för en snäv publik? Jag tror som att den lätt uppfattas så, och det tror jag inte beror på att innehållet i sin helhet riktar sig till den publiken, utan att de är väldigt duktiga på att jobba med personanpassade nyheter, så att det du ser, att du får en uppfattning, beror kanske på att du tillhör den liten i så fall. Det finns andra läsare runt om i landet som uppfattar Kit som en sån spelsajt som skriver om dataspel för att de själva intresserar sig för det. Så att, jag tror faktiskt inte det. Jag tror att de har tänkt längre än så. Ja. Jag tänkte svara eller ge en kommentar till du frågade, ägnar man mycket tid åt att ta hand om svansen och trollsvansen här? Och som ansvarig utgivare ägnar man ju liksom oproportionerligt mycket tid åt dem. Och det handlar framförallt om hot mot journalisterna som man måste hantera och polisanmäla och skydda och skapa olika former av inbäddningar. Och det är ett mycket större problem än vad vi egentligen vågar prata om offentligt. Det tar väldigt mycket tid och det är sårar och påverkar människor och yrket i stort också. Får jag bara flika in där också att jag ser i mina siffror att många journalister också drar ner på sin sociala medienärvaro eller lämnar helt. Och då är det framförallt de som har varit väldigt aktiva som väljer att stänga sina konton. Förmodligen då för att just den pressen blir... Och i en lokal kontext är man ju så utsatt. Det finns liksom ingen fin entré som sållar folk och ringer, utan väldigt länge så gick man rakt in på våra redaktioner. Och vi hade ju incidenter som var hiskliga. Nej, apropå det, jag har en till slide här som jag förberedde, för att jag tänkte att vi kan avsluta med det. Det syns på skärmen där också, så behöver man inte vända på sig också. Men för er som står på scen, tänker jag. Apropå rågångarna på Twitter och det här då att man måste stå ut med ganska... Det pratas ofta om det, att det är en rå attityd liksom rätt ofta som framträder i sociala medier. Kanske mycket för att man inte är face to face, för att det är den här... Det finns ju psykologisk forskning som visar på det också, att när du sitter bakom en skärm så... Känner ni igen er i det här, alltså med generositetsprincipen? Jag tycker det är en fantastisk... sak att ta vara på när man pratar debattklimat. Det är statsvetaren Katarina Barling som brukar
poängterar det här, att hon tycker att någonting har gått förlorat när man inte längre håller sig till den. Vad vill ni säga? Ja, men det är ju verkligen så att Twitter är ju som gjort för att systematiskt missförstå varandra. Formatet med 140 tecken gör ju att man inte anstränger sig för att utveckla sitt resonemang, och motståndaren ges fritt spelrum dessutom att angripa detta. Jag själv har bara haft ett halvår så att säga på den här plattformen, men drog mig tillbaka för en vecka sedan eftersom det blev jobbigt för mina kollegor, inte för mig. Jag kan nog stå ut med en del skit. Men för mina kollegor som fick stå ut med att det fanns en väldigt högröstad minoritet som ständigt angrep mig och ställde frågor till andra på företaget. Men hur fan kan du jobba på samma ställe som Gudmundsson? Han är dum i huvudet. Eller hur kan jag ha honom anställd? Och så vidare. Och för mig är det motsatsen till tanken på en mångsidighet i den allmänna debatten, så att säga, när man försöker strypa folks möjligheter att yttra sig så där. Men det är ju en bizarr, vi är inne i en bizarr fas i journalistiken när vi tillmäter en tweet samma verkshöjd som en längre text eller som en avhandling rent av, alltså, eller som en motion i riksdagen eller så. Om Lars Ohly twittrar något dumt så får det större rubriker än om han lägger ett seriöst förslag i kammaren. Och jag märker själv under det här korta halvåret att en tweet som jag gjorde i en pressetisk diskussion med en annan journalist uppe i Norrland blev upptagen i medieutredningen i delbetänkandet som ett exempel på en tendens. Men hallå, det var en tweet. Det var inte något seriöst inlägg. Det där fenomenet lyfter vi faktiskt i rapporten. Alltså inte in den här tweeten, utan fenomenet som sådant. Alltså en slags kollaps av kontexter kring att något som sägs mellan skål och vägg liksom tas som om det vore ett formellt uttalande. Men samtidigt, Per, alltså, jag tänker att man kan ju också se det som att man medvetet provocerar. För att jag uppfattar det som att du ändå i vissa av de här fallen ändå... Jag tyckte med att läsa in att det varit en medveten provokation också för att bli vantolkad. Nej, det måste tvärtom. Ni skulle inte... Ja, ni skulle om man nu vet att spelreglerna provocerar någon. Jag tonar alltid ner med att försöka vara rumsen. Om man vet att spelreglerna är på ett visst sätt så kanske man har det. Alltså det är lätt att säga att skylla liksom de här tendenserna på mediet, men man är ju själv en aktör i mediet så att säga. Men ser man Twitterforskningen nu som försöker se vad det är som händer på Twitter i stort nu, så ser man ju tydligare tecken på att allting bokstavstolkas och lyfts ur kontext framför allt. Ett ord här, ett ord där, och så sätter man ihop det till någonting som inte var mer än en vänskaplig tweet klockan 11 på en fredagkväll mellan två väldigt goda vänner. Och det blir väldigt konstigt. Fler kommentarer? Nej, men nu pratar vi om opinionsyttringarna på Twitter. För många nyhetsrum eller nyhetsreaktioner så tror jag också att Twitter är oerhört viktigt för breaking news att kunna bevaka, inte minst saker ute i världen, på mer otillgängliga områden för oss. Alltså, under Parisattackerna så har Twitter varit en ojämfört bra källa för breaking news. Att hålla koll på internationella medier, hålla koll på enskilda reportrar som är på enskilda platser och så vidare. Så det är ett fantastiskt verktyg. Vi har vårt chattrum som redaktioner eller flera chattrum. Vi har vår plattform där vi följer med er. Och Twitter är, vi pratar mycket negativt här, men det är en oerhört smart och bra redskap för journalister. Och också för det som inte är journalist. Jag tänker på Twitters genomslag efter Fukushima-katastrofen i Japan. Då på Twitter bildades en sorts alternativ offentlighet, för att där finns ju fortfarande en sorts kuvertjournalistik i Japan som dominerar mycket av nyhetsflödet. Och då i de här... Förklara för publiken. Alltså, kuvertjournalistik, det är att man egentligen man får ett kuvert med någon form av bonus när man går på presskonferenser. Det förekommer fortfarande i Japan som ett sorts kulturellt fenomen. Men alltså, journalistiken i sig är annorlunda och idén om journalistik är annorlunda. Men där så när den här otroligt utsatta situationen var i Japan och Tokyo framför allt, då blev ju Twitter snabbt en sorts alternativ offentlighet som man var tvungen att liksom navigera efter för att klara sig.
Mm, intressant. Jag tänker en annan aspekt också som vi delvis också lyfter i rapporten. Vi nämnde det nu på morgonen här, är ju den här om du inte är med oss så är du mot oss. Alltså dynamiken som finns, det vill säga när du har en aktör som väldigt hårt pushar en agenda eller en viss fråga, så blir det en polarisering som man hela tiden måste förhålla sig till, oavsett om man inte egentligen hade en åsikt i frågan från början. Men man måste hela tiden hålla tungan rätt i mun. Liksom. Som är inte, om jag, ja, ser ni det här i sociala medier och ser ni det som ett problem? Avslutningsvis. Ja, I en mening. Nej, jag ser det i sociala medier att man måste hålla tungan rätt i mun. Jag gick ju på journalisthögskolan på en tid där journalister premierades. Man ansågs vara en modig journalist om man blev anmäld till granskningsnämnden eller om man blev anmälen till pressens opinionsnämnd eller om man hamnade i bråk med cheferna. Om cheferna tyckte att ens granskning var obehaglig, då var man en riktig skjutjärnsjournalist. Idag, nej, säg inget obehagligt på sociala medier, du kan skada varumärket. Liksom. Det är ju motsatt tendens idag, man är mycket mer nervös för detta. Mm. Vad säger ni andra om det här att polariseringen som inträder, att man måste förhålla sig till den? Kan ni se det, några av er? Ja, men, ja. Jag tänker att problemet blir att det är de som någonstans befinner sig i ytterkanterna som vågar ta striden och som på Twitter i olika debatter, och att de resten kanske är rädda för att missförstås eller känner sig obekväma med det forumet, och att det då skapar ju det en missvisande bild också av debatten förstås. Mm. Nej, men alltså, Twitter är ju en ankdam av bland annat journalister, och det är ju jättebra för journalister och mediebranschen, för man kan föra ett samtal om journalistiken där hela tiden som inte fanns förut, så nära och så snabbt. Sen kan jag säga, tycker jag, att det går lite väl snabbt ibland, för efter en enskild publicering så 1-2 minuter efter, kan vara under ganska svåra omständigheter under Parisattackerna eller svenska händelser, så börjar den etiska diskussionen om Expressen eller Göteborgsposten eller Svenska Dagbladet har gjort rätt eller fel när det är stora sakfrågor som händer ute i världen. Då går det väl långt. Metadiskussionen. Ja, den börjar ju väl innan det andra har hunnit hända, och då är det inte bra, men samtidigt, det får man få ta det som det är. Det är ett stort chattrum med bland annat tusentals journalister, och det är nyttigt att prata med varandra över mediebolagsgränserna. Mm. Fler kommentarer innan jag tänkte, det är säkert frågor i publiken också som vi bör hinna med innan vi bryter för lunch. Det kurrar lite i magen på flera av oss nu kanske, så att, var det någon avslutande kommentar, någon som har något i panelen som ni vill få sagt innan vi öppnar upp för frågor? Frågor? Ja, du har en till fråga. Jag kan ta micken. Fråga. Vem som står bakom Twitterkontot, den enskilda journalisten, det är ju också en springande punkt i det här. Och det har vi inte varit inne på än. Ja. Från min forskningssynpunkt så är det där en jätteintressant fråga, vem som står bakom ett... Det är journalistens egna konto. Det är just de kontorna som jag tittar på när jag tittar på hur journalister twittrar. Och formellt sett så har ju journalisten själv det fulla juridiska ansvaret för vad som händer på det kontot. Det finns ingen ansvarig utgivare som kan ta smällen. Liksom. Och det är journalisten själv som får allt hot och hat, som måste sortera i sina flöden, som måste hantera sitt Facebook-flöde på sin Facebook-sida. Och det är ett problem. Från min synpunkt, som påverkar professionen. Och samtidigt, även om man då juridiskt sett och formellt sett är sig själv så att säga, går det någonsin att komma ifrån att man har en hatt som det står Expressen eller vad det står på? Nej, den? Det är klart inte gör. Sen har du en allmän lojalitetsparagraf i kollektivavtalet som gör att du får inte vara helt, du får inte skälla på din arbetsgivare hur som helst. Jobbar du på public service har du dessutom en paragraf i anställningsavtalet som förhåller sig till sändningstillståndet, så att man är väldigt utsatt. Jag heter Per Trehörning från Journalistförbundet. Det här är väldigt intressant, för det finns nämligen ett pågående mål i Stockholms tingsrätt om detta, och jag ser ett problem här där att man framförallt frontfigurer på media förväntas av arbetsgivaren
att twittra, gå ut på Facebook, även på sin viss fritid och på sitt eget konto. Men sen tar man då handen från dem i vissa fall när det börjar brännas. Och där ser vi från faktisk synvinkel, det är ett stort problem som jag tror vi kan lösa, men här står vi just nu. Och vi måste hitta en lösning på det, tror jag. När jag tittar på anledningar till att journalister är aktiva i sociala medier, så sjunker just nu de här nyttorna som omvärldsbevakning och nyhetsbevakning eller att sprida länkar och sånt. Och det som stiger, det är att arbetsgivaren vill att jag ska vara aktiv. Precis. Som anledning. Och det gör man kanske i olika grad, antar jag. Och på olika sätt. I panelen som Sara Modi kommer hålla i senare eftermiddag kommer vi förmodligen att prata om att man aldrig kan agera, även i ett anonymt forum, formellt anonymt forum, så intar man ändå liksom en avsända roll. Alltså är det en illusion att man någonsin är bara sig själv, utan man vad man än säger i sociala medier kommer alltid läsas gentemot dels redaktionen man jobbar på, men också, tänker jag då, för att gå tillbaka till det här med existerande åsiktskluster som finns. Så att jag kan nästan inte säga någonting om vissa frågor utan att någon börjar försöka dra associationer åt endera hållet. Stämmer det? Eller, och vad ska vi göra åt det? Det kanske är svårt att tro när man ser mig, men jag var ju ung och lovande en gång i tiden, och när jag då anställdes på Svenska Dagbladet var det bland annat för att jag hade redan en egen digital plattform. Jag hade en blogg, Gudmundsson, som var i mitt namn, där jag hade en egen publik på några tusen liksom, som jag mer eller mindre tog med mig in till SvD. Och detta sågs som en uppenbar fördel av min dåvarande chefredaktör. Nu det här Twitterkontot, så då var det inte, där registrerade jag namnet SvD Gudmundsson, därför att Gudmundsson i sig redan var taget av någon Jeppe på Island. Och då blev det lite mer problematiskt, därför att då var det jag sa inte någonting jag gjorde på mitt eget varumärkes skull, utan då var det SvD varumärket som jag solkade. Alltså det har inte varit uttalat, men jag har känt att det har varit så. Samtidigt, det här förstärker, alltså sociala medier förstärker en pågående tendens redan där journalistiken bygger mer på de personliga varumärkena, där jag eller Niklas Svensson, för att ta det mest tydliga exemplet, är mycket större än tidningen. Och det där är ju tacksamt att jobba utifrån, och det hjälper oss enskilda journalister som har lyckats bygga oss egna varumärken. Vi får en läsarkontakt som genererar bra stoff och genererar väldigt mycket trafik till tidningarna som tidningarna tjänar på. Mm. Och det är också så att folk vänder sig till oss med material. I somras fick jag dunderskop högst inifrån centrala polisledningen med hemliga dokument. Liksom, som normalt i vilken annan värld som helst skulle ha gått till nyhetsredaktionen. Men här var mitt varumärke så tungt vägande i de här frågorna så att jag fick det. Men blir det då en åsiktsifiering av liksom nyhets... Nej, det behöver inte vara apparaten. Åsikter. Vad fan tycker ni? Nej, men om du är opinions... Du skriver på ledarsidan. Du skriver inte på nyhetsplats. Nej, men visst. Men så har det nog varit hela tiden med mitt jobb, att jag har försökt vidga vad som är möjligt att skriva på en ledarsida i alla former. Ja. Även nyheter. Avslutande kommentarer. Ska vi se. Gunilla, du ser uppgiven ut. Eller är du bara hungrig? Vill gå och käka lunch? Nej, jag tänkte bara på det Per Trehörning sa och det som sägs här. Alltså, journalisten blir ju mer och mer sin egen redaktör och redaktörar sitt eget varumärke. Mm. Det innebär att man jobbar 24 timmar om dygnet, och det är ju en facklig konflikt i det här. Måste man vara på tå 24 timmar om dygnet? Måste man vara på Twitter och svara? Och alla journalister vill inte vara där. Där har vi ju generationsmotsättningar och identitetsmotsättningar. Vem är jag som journalist? Och det här är en jätte svår puck just nu, för att arbetsgivaren kräver försvara vårt varumärke och ditt varumärke. Mm. Och människor stressas ju också sönder av det här, ska vi inte glömma. Du har den här schizofrena helt enkelt. Om vi tar den här Twitterkartan igen, där Niklas Svensson är en av de här stora plupparna på vår Twitterkarta, bredvid Annie Lööf för den delen, vilket inte kanske är oväntat. Nej, men där du har de här journalisterna som blir superstars, och det blir väldigt personifierat liksom. Och sen har du i andra änden ett prekariserad liksom tillvaro, där du går från tillsvidareanställning till tillsvidareanställning, projektanställningar och
gärna inte ska röra om i grytan då, som flera av er påtalade. Det är ju en väldigt schizofren situation. Ja. Med de orden, nu är det dags för lunch. En schizofren situation. Det är det vi ser framför oss. Tack så jättemycket.